Nej. Okej, okay, you ready for this shit? Jag tror inte det. Men ja, skitsamma. Jag gillar musiken. Snurr. Äntligen. Freedom. Jag ska vara logotrogen. Det är inte freedom. Jag tror det är natt i plötsligt. Kan du se mig? Nope. Det är natt. Varför är det natt? Varför var det i caven så jävla länge? Men det var ju dag innan. Jag kom ut och så bara, ah, dag. Jag kan inte se dig längre. I can't even throw a snowball's right. Oh. You kan du se mig här bakom dig? Ja, nu kan jag. Oh no, it's raining flesh again! Musiken! Watch out! Musiken är värst så rar. Vänta, den här killen är viktig. Åh, musiken i det här stället. Ouch! Right in my snowballs! Ja, jag fattar. Fattar vad den här. Här är Gunther. Gunther, okej. Okay. Det är Gunther. Greetings traveler, you're probably wondering what we're fighting about, eh? Let me explain. Around this time of year we celebrate the arrival of the first snow. We call it the Day of the Snow. Every year we make a sacrifice to please our God who lives in this very mountain. We do this so that next year's harvest will be fruitful and blessed. And also so that he doesn't come down from his mountain and eats us. And no, we really don't want that. As it turns out, no one wants to be sacrificed this year, and you arrived in the middle of our debate. However, I hope you enjoy your stay here and have a nice day of the snow. Oh, and don't worry, we're not gonna sacrifice you or anything. Our god only accepts snowman sacrifices. Sure. Mitt svärd är redo, don't worry. Vad säger som att vi sacrificar dig? Ja, Gunther, precis. Jag menar, han behöver inte vilja bli sacrificad. Vi kan prata här. Ja, vi kan prata med den här killen. Vänta, var är du? Ja, okej. Okay. Ulrich. Jag tror det är quest där uppe. Alltså, I'm sorry, we can't sacrifice you. You look nothing like one of us. Ja, så vi ska ta en pumpa på huvudet, antagligen. Men Lukas, kan du kolla vad det är utupptäckten här för någonting? Är inte det bara vinst? Kan du? Jo, det är okej. Okay. Ska vi kolla här nu? Kan vi gå in? Ja. Oh. Okej, det är någon som kan prata. Lyft deras hus. Kolla allting. Kolla sängen. Jag kan prata nu. Hey there, mates. How are you doing? It's no evening. It's cold tonight. Oh, before you leave, I have to warn you. Just yesterday I saw someone get almost completely covered in snow walking through the woods. Beware of low-hanging snow out there. Gud, den här rösten var jobbig. Är du säker på att han kanske är hög ändå? Men vi tar och pratar. För mycket kaffe ser du. Do you hear that? Sounds like someone is screaming. Excuse me, up here in the tree. Is there anyone down there? I think I'm stuck. Can anyone help me? Oh, yes, you down there. Can you help me? You see, I want to climb this tree to get a better view of the snowball fight, and almost fine until I tried to climb back down. You see, as it turns out, I'm deadly afraid of heights. So, hello, help, please. Don't you have some item you can use to get me down? Don't even think about using that bow, though. If there's one thing I hate more than height, it's razor sharp arrows piercing the night sky. Okej. Okay. Skjut om i skallen. Nej. Han blockerar dem med sina bara händer, tydligen. Han är en ninja. Men om jag kan antagligen så här bara, va? I'm all naked! Get out! Naken. You're fair. Very naked, much wow. Oh, you did it again! You private! He slaps you across the face. How dare you! I'm gonna call the police! You start to question your own actions. Ian! You pig! Wow, you're the worst. Oh no, get out! You start to wonder why she just doesn't lock the door. Jag spånade in hos den här snubben här borta. Jag sov i hans säng! Du med. Don't worry, vi kan säkert göra något innan okay. Hon repeatar nu. Okej, okay, kan vi gå... Fan, Lukas. Vad finns det? Ingenting. Vi går inte här och kollar lite i allas hus, se ifall det finns lite mer dialoger. Citrus. Stort hus. Så ja. Åh, vad händer med bränden? Welcome boys. Make some room. By the heart, won't ya? Let me tell you a story. There's a legend about a mythical creature living deep inside the forest. It has not been seen for over 50 years. Probably since the creature is said to be extremely shy and can only be seen while it's eating. According to legend, anyone who catches this creature will be blessed with fortune and luck for the rest of their life. It's probably just nonsense, though. Anyway,
Lately, we have been having problems with something sneaking into our pumpkin land at night and eating our precious seeds. Do you think it could be this creature's doing? Den rösten passar faktiskt. Är det här pumpkinfyllet? Den jävla hund här inne. Mr. Snuggles. Bytt namn sådär. Kan vi mörda honom, tror du? Det går inte att mörda Mr. Snuggles, confirmed. Det är fel håll. Jag ska kolla på det. Okej, okay, Mr. Snuggles är confirmed. Eller är... Invulnerable. Gud. Han är en äkta gud den här. Så vi går in här inne. Kolla allting. Raidans hus. Raidans hem. Han förtjänar inte att bo här. Jag har solsängen på mig, det gör ont i mina ögon. Aj, smärta. Okej, då ska vi se här. Finns det till huset, va? Gör det? Ja, ah, det här har vi inte varit igen. Ja, här. Vad står det? Här, Fat Stan's Diner. Fat Stan's Diner, okej. Okay. Oh no, welcome to Fat Stan's Diner. Today's special is ham tubes. Meat's most delicious shape. Unfortunately, we're out of ham. Oops. Our pigs escaped our pig pen. They may not look like much, but they're actually pretty darn smart. You know, like Mission Impossible and stuff. Anyway, how about this? You go and fetch me my pigs, and I'll let you eat here for free the rest of your life. Deal? Here, I'll show you to the pen. Oh shit! Utans hus. Jag kan få springa iväg. Han ska visa oss till hans pigpen. Aha, det här. Great, they kind of got on very far. They must be around here somewhere. Watch out for the leader, though. Harry Unkdini. I think he's the mastermind behind the great escape. Hey, lyckas här borta. Jag fick leads. Lyckas, jag har den här borta. Ja, jag vet, jag är efter det alldeles. Jag hatar honom. Strip honom. Ta honom. Slit honom ur nacken. Okej, okay, don't worry. Fäst honom vid någonting. Okej, okay, kan vi gå till något mer hus? Did it Ricky again? Here's not a lead. Fan, han har röst. Make sure to get them this time. Varför var en annan färg? Vad fan hände? Varför fick han en annan färg? Därför du fästade den inte vid grejerna, tror jag. Vad? Did they trick you again? Plätt. Åh, här. Är det här? Vadå? Här är en till hus här. En till hus. Wow, grammar much well. Okej, en snubbar. Hello there. The name is Gottfried. I'm in charge of guarding the pumpkin land. And yes, that lovely little puppy outside is mine too. His name is Mr. Snuggles. I trained him to scare off intruders who try to steal our seed. He's such a good little watchdog. Alltså deras kistor är jävla värdelösa. Hur hade de tänkt kunna öppna upp dem där? Ja, men då sliter ju bort plankorna när ni gör det. Här kan vi gå bakom och snika. Det gör det då. Vi snikar. Vi tar rätt på honom. Mr. Onkdini. Men finns det några fina kistor? Glasögon on, confirmed. Här är ju en sån här spatula. Åh, oh, han är fast här inne. Där. Thanks for throwing me out. I got stuck in there. Oh. For the shiny gold coin. You can have it as a thanks. I don't want to see the damn thing anymore. Okej, okay, vi går runt så här, kollar lite. Hey, kan jag hoppa upp här? Nej. Nej, fuck life. Fuck my rich life. Alltså, här kan jag överstoppa upp. Jag ska bara skapa upp på det berget, eller? Jag ska bara rymma. Hejdå! Ja, men då följer jag vägen här då. Nej! Låt oss spela vidare. Kom Lucas, kom, jag hittade secret i det området. Hittade du secrets? Nej. Jag hittade bara vad vi ska till nu. Ja, jag vet inte vad vi ska. Vi ska ut i skogen och hitta en varg. Eller en varg vet jag inte om det, men det är en varelse. Men kom då Lucas, om du sitter på bergen. Hoppa ner hit nu, bara hoppa. Ett snabbt hopp. Kommer jag dö? Antagligen. Men jag vill inte att jag ska kunna vara det för. Nej. Tänk så finns något där uppe bara. Yeah, du klarar det där utspelet. 500 gold coins. Och teleportation till final banan. Self teleportation? Nej, teleportation till final banan, lilla scrub.
Self-teleportation tycker jag lät mycket bättre. Ja, antagligen. För då är det bara jag som kommer dit. Va? Då är det bara jag som kommer dit. Nej, slash A står det i kommandot. Eller at all står det i kommandoblocket. Slash A. Slash A. Jag är så jävla högt upp nu. Som syndes ser det inte ut att finnas. Jo, vänta. Det går fortfarande att komma en högre upp. Alltså, det är ju verkligen vägar. Ej, det står någonting här uppe. Vänta, va? Top of the world står en skylt här uppe. Och så står det... The help I'm stuck on the mountain and I'm too afraid to go back down button. Oh shit! Vad hände? Har han teleporterat mig högt upp i luften? Jag tar andra vägen runt berget. Okej, då går jag här då. För det är ändå spånare här. Här finns någonting här ute i skogen. Här är en skylt. Hittar du någon secret, sa du? Nej, jag hittar bara warning low hanging snow. Ja, det gör du också. Åh, en iglo. Var är du någonstans? Jag följde vägen. Jag är väl low hanging snow? Vänta, gick du samma väg som jag gick? Nej, jag gick andra hållet. Ja, men då så. Men här är loose snow. Hej, du, kom. Men jag berättar hur man får ner det här. Inte vet jag. Men det finns en iglo här, jag vill göra det. Men vänta. Det är viktigt. Var är det ens? Jag kan se dig från det jag är. Var är det här då? Min skrin ser lätt att se. Brukar jag iglos fjula oss nu? Va? Brukar jag iglos fjula oss nu? Nej. Ja, den här är i alla fall. Eller en pratbubblor inne. Han mördar folk. Nice. Antagligen fisk. Det är fiskben, ja. If I put in a headlock and then no, too slippery. If I did a shoo, closer, son. Can you hear me? Can you hear them talking? Who you ask? The fishes, of course. They're swimming around down there in the dark, planning their evil schemes. They're plotting something. Oh yes, I can hear them talking at night, thinking no one is there. What are they plotting? No one knows. But it is something horrible, I'm sure. Ta den högst upp. I barely get any sleep, you know. Barely. They're keeping me up all night for their blubbering and blabbering. Saying I hate all their friends and how they will kidnap me to their fish kingdom for trial if I so much as close my eyes. You travelers, take these bones, won't you? Maybe they'll leave me alone if I don't keep their dead friends around the house. Okay, men vi kan fortfarande svara något annat här. I had a goldfish once. Shush! The fishes are talking. Gasp, this is bad. Tonight is the night. Know something. They're doing it tonight. The fish revolution has begun. I have to stop them. The only way to thwart their plans is to kidnap their leader, the legendary rainbow trout. The elusive monstrosity has haunted me for years. He never takes my bait. He knows something is up. If there only was a way to catch him. Det är bara för att man måste bait. Ja, det är det som måste man få nästan igen. They say that deep in the forest lives a creature who is so beautiful that no living thing can resist it. If only I could use that creature as bait, then I could catch every fish in the entire world! Han skrattade fast inte honom. Okej då, men drar vi ner. Finns inga fiskar kvar, han har tömt stället, eller hur? Det kommer drunkna, eller hur? Vad är det, man kan inte andas än du? Känner kista där? Vi kanske borde... Sin kista? Var? Här nere. Vad gör du då? Några löv för den kistan också. Det är en health boost och några gold coins i. Ska jag ta allting? Nej, jag trodde du tog allting. Nej! Ja, du healas. Ja, jag slösade redan vår health boost precis. Här. Kan ska vi prata om någon gång till bara? Kan du hålla era? Kan du ha dem här i ditt inventory? Prata om dem någon gång till. Vad ska jag med här till? Bara göra någonstans. Varför ska jag hålla dem? Nej, jag ska se vad som händer. Om han säger någonting annat. Vadå?
Han försöker prata med honom, för det går inte ens. Nej, inte vakten då. Jag tänkte att det var så, du vet, när man hade fishbones så kan man säga ah, get away from here, någon bullshit. Man hade ju samlat på sig fishbones. Kolla här, här uppe på hans hus. Wow, finns det uppe? Deep in the forest. De är inte snälla, de placerar oss i en box. Finns det några invisible blocks under vattnet? Nej, jag tror inte det finns några under vattnet. För, vadå, så det fanns loose hanging slow här borta också? Ja. Men var någonstans? För det har ju någonting med grejen att göra. Här är en place under isen. Det var ju någon... Vad var det där... Vadå? Är det här The Creature? Vad skulle vi göra med The Creature nu igen? Ska vi göra något med det? Har du en leech kvar? Lead? Ja. Ja. Kan du använda den på honom? Oh, är det här med... Är det här monstret? Är det... Antagligen inte, för de sa någonting med Rain... Nej, vänta, det var Trouten va? Kvar! Han har ett barn för det med kan det en aggressiv nu? Vill han mörda mig? De brukar väl mörda dig? Ja, men det är för att de har gjort någonting med MC-edit. Eller bara med Commandlox, det har vi tagit. MC-edit! Nej, oavsett den här inte räknas... Tänk så räknas det här som en gris. Hela tre grisar. Jag tänkte att jag skulle ta den till Kena som ville ha djuret, eller vad? Var det någon som ville ha djuret? Ja, han är inne i Village Center här borta. Ofta? Mm. Nej, jag vet inte om han ville ha det, men han sa att han ville någonting med det. Jävla teddybjörn. Det är han som... Have you caught a glimpse of the creature? Holy shit! Holy shit! Jag borde lyckas, jag har en plan. Okej, den kan inte dö. Holy shit, han är lika aggressiv som björn han själv. Jag går och hämtar de här grisarna medan du gömmer dig dina. Är det okej? Okay? Åh nej, du puttar ut grisen. Kom här. Just det, det är hon ja. Jag fick just precis... Att... Jag tror inte den björnen är en del av den här mappen. Det kanske inte. Men vad är det creature i så fall? Och en gris. Ja, den här grisen är också flytt. Alltså den här isbjörnen vill mig verkligen någonting illa. Jävla mycket lid jag får. Isbjörnen har mördat dig eller? Vad springer du ifrån? Gidla på honom och hans familj då. Ja, du hade en till gris. Akta nu isbjörnen efter dig. Kidnappa honom och hans familj! Jag tar dem! Han kan inte dö by the way. Okej, dags att leta efter Mr. Onky Dinks. Nej, vi måste ha en till gris. Ja, Mr. Onky Dinks. Vad är det? Var är du någonstans? Du, vänta lite, jag tror jag hittade creaturet. Men vad? Vänta på mig! Men det, jag ska inte göra någonting, jag går tillbaka. Du, kom. Hittade du creaturet? Tror du. Måste ställa sig här och så bara... Är det där en creature? Låt mig göra det. Göra vad då? Mordet. Ska du döda den? Eller? Ska jag inte bara göra så här? Jag tackar för det. Man kan inte nå den. Jag måste döska den. Men ska vi hitta... Man kanske bara ska kolla på den. Kan man hitta mat och slänga i den här skålen typ, eller vad? Jag tror inte han gillar det. Jo, han älskar det. Du måste bara backa iväg från honom. Han blir ledsen när det är människor i närheten.
Är det något man ska slänga ner där, tror du? Sa de inte något om fishbone? Gamla gubben här borta sa någonting om fishbone, om sina ben, va? Gjorde han? Han sa vi kunde ta dem. Han sa någonting mer, va? Eller, vad är det här måste ju vara någonting. Jag kunde ju ta mig upp dit, så vänta. Jag ska bara gå och prata med Villers äldre när ni har sett fisk. Hej Björn! Kan du prata med honom? Jag ska försöka. Nej, just det, bara du kan prata med honom. Jag är glad att Björn inte kommer att döda alla snowmen däremot. Jag tar och försöker hoppa på is. Åh, det, ja, det går ju! Vad händer? Nej, man kan inte ta sig upp till för oss ett osynliga block. Vänta. Åh, Alex, du måste använda glasögonen här. Nej, vänta, jag kan ju använda min hammare. Jag ser dem. Så, jag kan ta mig upp. Jag kan också ta mig, nej, jag kan inte. Så, det där var värdefullt. Ska vi göra så med andra också då? Antar jag. Kanske den där is... Eller någonting, jag vet inte vad som kommer hända. Isbjörnen kommer sprängas i luften. Jag kommer älska mig själv. Och det kommer bli kul. Det är their leader. Okej. Okay. Ska du ha dem? Harry Onkidink. Han organiserade escapen. Måste vara försiktig med honom. Har du så att inte han så här släpps och bara yeah! Jag ser ingenting. Finns ingenting här. Säger du bara att hoppa upp här uppe? Ingen aning om varför man ska göra det här, men visst. Ja, det är liksom, det är ju en sån där uppe. Till liksom för det, så att man måste göra det för någon anledning. Kanske blir en sån impact som någonstans bara pum, sprängs och så bara pang, ping. Exakt. Vi måste in i pumpkin-farmen. Ja, men det är hans guarddog jag gillar. Se om vi kan prata med hans och tränare, det är guarddoggen igen kanske. Jag kommer att tänka på det bara för att, jag vet inte varför. Nej, man kan inte prata med honom. Dog de? Oh great, you found them all. I'm sorry to say though, but I can't give you your prize. Business pretty bad right now, and I hardly give have any customers at all. However, I will give you this shiny coin and token on my gratitude. Thanks a bunch, pal. Alltså. Gav han dig coinen, eller? Ja. Så nu ska vi prata med han här. Nej. Have you got a glimpse of the creature? Vad ska man använda? Vad är creaturen intresserad av? Nej, det går inte. Have you caught a glimpse of the creature? Good thing we have Mr. Shrugs protecting your seed. Have you caught a glimpse of the creature? Good thing we have Mr. Snuggle protecting your seed. Jag bara gör det när jag öppnade grinen så att han sitter ner. Han sitter ner. Vad sitter där? Jo, creature gillar ju seed. Oh my god. Varför sitter han ner? Därför jag öppnade grinen. Kan jag stänga den nu när du är här inne? Nej. Det var ingenting med det då. Eller vill du ha... Parking seeden? Ja, det är på grund av benen jag hade, eller du hade hand den andra gärna. Ja, just det. Det är kutat för mig nu. Okej. Jag vet hur det är. Här har han. Ska du ställa dig där med sidan eller? Eller ska man slänga ner sidan, tror du? Man får inte gå in i den här, alltså. Det känns som en väldigt hard time att ta ner den. Ja. Jag har en väldigt hard time. Jag tror inte man ska ställa sig där. Jag tror man bara ska slänga ner sidan. Ja, han faller efter. Han försöker bara trapa mig. Ja, vi tar med honom. Nej, men nu... Nu slutar nu. Få honom inte att sluta följa efter dig. Gör han ont? Nej, ett halvt hjärta. Vi måste ta honom till Mrs. Snuggles, eller vad han heter. Hans. Hans och Greta. Han som berättar bedtime, tänkte jag också på. Han som berättar bedtime stories för alla barnen och får dem att få mardrömmar i 5 år. Hey, hur ska det här hjälpa oss att bli sacrificed eller till guden? Ja, det får vi se. Åh, jävlar!
Det är först Ace Björnen från mig. Nästa, du måste prata med honom så. Det spelar ingen roll. Isbjörnen kan fan brinna åt helvete. Kolla, de kastar på honom. Tala med den här killen nu när han massmördar. The Creature. Va? Vi har ju The Creature här. Det kanske inte är vad man skulle göra med den. Jag tror inte det var det man skulle göra med den. Jag tror den skulle typ hoppa ner i hinken eller något. Så, vi måste ju få den dit igen, antar jag. Slog du den från första början? Nej. Varför kan man inte slå den? Jag vet inte, det är creature. Du måste ta det creature. Kan man döda den då? Det är det som är meningen. Okej, jag går och massmördar den då. Åh, jag fick ju Legendary Bait. Fick du den när du dödade den? Ja. Gå till Fisherman då. Just det, han vill ju ha den som bait. Va? Vad hände? Något magiskt hände. Vad är det ens? Ja, visst. Ja. Vad fan är det någonstans? Under dig. Ja, fan, ser du här? Du fick snö på dig! Coward is covered in snow. Ja, jag är bäst. Jag är bäst. Jaha, vad fan. Om man skulle challengea den med snö på sig. Va? När man fightar mot den skulle man ha snö på sig. Tror jag. Nej, snön behöver ju faktiskt se ut som en snögubbe antagligen. Ah, ja. Men hur ska jag komma upp på den här då? Jag kunde bara komma upp på den förra. Den här kan inte jag komma upp på. Nej, men jag är den där som kan ta ner den, så jag måste också kräva mig själv snö. Ha, hur ska du lyckas med det då? Jag ser. Har du så lyckats klicka på den? Fuck. Så faller den när du hoppar upp. Men vill dina öron då? Alltså, jag är snart död. Bay. There are fishes, they won't bite. Maybe I have to try to use my toe as bait. Gasp. Is that a fabled bait envisioned in every fisherman's dream? Yeah, did it, lads. Now let's see here. Mythical creature on the hook, and in with the hook in the water. Now we just have to wait. Usually takes a couple of... Oh my god! We got it! Something huge! Yes, there's it! That's a legendary rainbow trout! Legendary rainbow trout. Viva la revolution! No, they're attacking me! Jag fick no, den. Comrades! No, comrades! Don't leave me behind! Oh, I mean, blub! Komrad! Nej, så det var ju fisken, sa du? Ja, jag vet. Men han är våran komrad, ser du. Ja, han är borta för länge sedan. Fishcatcher 3000 fick jag. Okej, don't worry. Hey, kolla, jag bubblar värst här under vattnet. Ja, det gör du. Men kan jag komma upp här? Varför har du rainbow-effekt på dig, Lucas? För att jag har fucking rainbow-trout med inventory. Nej, de här fiskarna då. Jag vill bara testa att fiska normal fisk, se vad som händer. Just det, hur skulle vi hjälpa honom här då? Åh, ja, nu vet jag! Oj. Åh, en pumpa! Ge mig. Jag kastade fiskespö på honom och drog ner honom, han dog. Vänta, jag ska se vad han säger nu. Ja, han säger ingenting. Prata med den här killen här. Nej, vänta. Jag vill se som han här inne säger. Ja, just det. How should I be? Yeah, I must say, your appearance... Nej, han säger fortfarande samma sak. Convincing, but you lack, how should I put it? The subtle, fresh snowman aroma. Ge mig fisken! Vänta, jag ska bara... Han säger han om jag går på. But you still look human.
Uncle Godfrey, is that you? Where's Mr. Snuggles? Oh, is that a Lemtiag under that pumpkin mask? Lemtiag under that pumpkin mask? I must say, you had me fooled there for a second. Those handsome snowy clothes are doing wonders for your figure. I think that's good enough to pass for it. Let's be there. I think I could enough to pass for us for the your fig for a snowman in the eyes of the god. Please stand here in front of the door whenever you feel ready, and I'll let you into his lair. Björnjävel. Rikt, jag är en snowman. Rikt. Jag kan se dig under mig. Kan du se mig över dig? Nej. Det är mitt namn. Åh, 3 av 3. Oh my god, vi var snäkert till ditt namn. Den där var lite roliga coins. Ja, jo. Men varför var det inte en coin som top of the world? Därför han vill inte man ska upp dit. Ja, det var ju fan skyltar man helt truffade. Ja, men han bara satte dem dit för att han visste att man kunde komma upp dit.